har din säsong varit, tycker du? Har den hela tiden gått klar och tydligt uppåt, eller har det varit några dippar? Nej, men självklart jag har haft några dippar då och då, men det, jag tycker ändå att jag har kommit tillbaks och kunnat hålla en hyfsat jämn nivå, tycker jag. Det är din första säsong i AIK i elitserien. Har det varit lättare, om jag kan använda det uttrycket, än vad du trodde det skulle vara att etablera sig i elitserien? Nej, utan vi har fått jobba hårt hela säsongen. Vi har krigat varje match och som jag har sagt tidigare i någon intervju här för någon dag sedan, att vi har spelat slutspel i stort sett ända från jul. Vilket jag tror gynnar oss nu i ett slutspel här, och gå in med den känslan att vi får kriga ganska hårt. Det låter som om det skulle vara ganska krävande också, eller? Ja, men det är kul. Men inga direkta vilomöjligheter? Nej, men det får vi göra sen efter säsongen. Du, ifall du skulle beskriva målvakten Viktor Fast för någon som inte sett dig spela sådär förtvivlat mycket, vad väljer du för ord då? Oj, det där är alltid svårt att beskriva sig själv, men tror jag ganska placeringssäker, läser spelet ganska bra, tycker jag. Ifall du ska beskriva var ditt favoritskott kommer, var kommer det då? Ja, det är väl en lös puck nerifrån den andra zonen. Frisikt från blå och rätt i bröstet, det är väl de skönaste. Och de svåraste? Skott från blå utan frisikt. Hur tuff måste du vara som målvakt fysiskt för att klara dig i elitserien? Nej, men man måste vara väldigt bra tränad. Men det är en lång serie och man har inte råd att vila, höll jag på att säga. Utan vi har jobbat hårt med fysen hela säsongen och på försäsongen med fystränaren och kört specialfys med målvaktstränaren. Jag tycker det har gett resultat. Men jag känner mig jättebra i kroppen, fräsch i kroppen och känner att jag har en bra uthållighet. Var sitter de viktigaste målvaktsmusklerna på kroppen? Nej, det är väl bålen och benen framförallt. Och hur tränar man dem? Ja, det finns massa olika övningar. Är de kul? Ja, nu när man känner att det ger resultat så är det skoj. Känner du att du är mitt uppe i ditt genombrott nu? Genombrott vet jag inte. Det är min första säsong i elitserien, så på det viset så är det väl ett genombrott. Men vi har jobbat hårt för att jag ska komma hit, så det känns bra. Du är inte 18 år, utan du är istället 28. Och debuterar ju där med ganska hög ålder i elitserien. Varför har det tagit så lång tid? Nej, men det har väl tagit mig den tiden att utvecklas. Jag jobbar ganska långsiktigt och jag har haft bra hjälp med mina målvaktstränare här senaste åren. Anders Svensson i Tingsryd och sen Marcik Swoosh i Växjö och nu Stefan Persson då, som har hjälpt mig att utvecklas ännu mer i mitt målvaktsspel. Så det är hårt arbete bakom mig. Och där ritade du resan du har gjort lite grann också ortsmässigt till elitserien. Och den började i Vänersborg, är det så? Ja, det stämmer. Jag spelade i Vänersborg efter gymnasietiden där. Sen blev det Tingsryd. Det är ju annars mest en bandystad, Vänersborg, va? Ja, precis. Och nu hörde jag att de klarar sig kvar idag och det var kul för bygden. Har du ett bandyhjärta? Nej, det är väl svårt att påstå, men jag tror det är viktigt ändå för Vänersborg att ha ett lag i bandyn så högt upp. Vad är det mer hos dig än hockey då? Vad är du intresserad av? Det är mycket musik. Jag lyssnar på mycket musik och sen den lediga tid man har försöker man ju umgås med sin sambo och jag har en hund också som jag brukar försöka få ta hand om när jag är ledig. Vad heter hunden? Ja, hon heter Flippa. Och ser ut som? Ja, det är en liten råtta. En råtta som är hund? Ja, precis. Och vad är det för ras? Ja, det är en tjeckisk råtthund där. En tjeckisk råtthund? Ja, precis. Och det är många konstiga bokstäver i det namnet. Så. Och då en hund som jagar råttor? Ja, precis. I Prags kloaker? Ja, ungefär. Hur kom du över den då? Ja, det var en lång historia, det kan vi inte ta här. Men musik och hund och ja, sambo? Och sambo. Musik är Mozart då, eller? Nej, utan det är mer svensk pop. Lite blandat. Om du var en låt, vilken låt skulle du vara då? Oh. Just nu skulle det nog vara något Håkan Hellström, Du är snart där. Inte den där Göteborgslåten? Nej, inte den. Du, vi pratade tidigare om dina fysiska företräden och vad målvakt i alla sporter är också psykiskt utmanande, har många vittnat om. Vad har du för hemligheter där?
Nej, men det går ju hand i hand med fysen. Är man inte fysiskt förberedd så orkar man inte hålla psyket på topp. Så det gäller att hela tiden vara riktigt vältränad för att man ska orka med under en längre period. Men har du knep för att kunna koncentrera dig särskilt bra? Ja, jag har en mental coach som jag jobbar med. Så han och skrattade? Så han och skrattade, precis. För han står där borta? Ja, exakt. Och ser nöjd ut? Ja, han ser nöjd ut. Hur jobbar ni då? Med målbilder eller med vad då? Ja, vi jobbar mycket med visualisering. Och sen, eller med bilder utan mål kanske? Ja, faktiskt. Det stämmer. Vi får se sen efter karriären vars vi har satt målen. Men för att vara seriös då, hur tänker du då? Målbilder, hur funkar det? Nej, utan vi jobbar på att utvecklas. Sen får vi se vars det tar oss någonstans. Alltså du tänker var du ska hamna så att säga? Nej, utan det får vi se sen då. Det gäller att bara ge sig själv de rätta förutsättningarna under vägen, så får vi se sen vart det hamnar. Och så pratar man ofta i de här sammanhangen att det viktigaste är att vara här och nu och inte drömma sig iväg. Nej, men precis. Man kan bara påverka det man gör för tillfället. Så det är bara här och nu som gäller. Och det upprepas ofta så att det nästan är någon slags klyscha just det, i idrottssammanhang just nu. Men det är viktigt. Men också sant, ja. Så är det. Du, AIK och du, hur är det ert förhållande? Nej, men jag tycker det känns bra. Jag trivs jättebra i klubben sedan jag kom hit. Och vi är ett riktigt skönt gäng i omklädningsrummet, så det trivs jättebra. Ni slår hela tiden ur underläge. Också lite mysigt att göra ihop, eller? Ja, nej, men det är ju ni som har satt oss i underläge. Vi har ju hela tiden trott på det här hela säsongen. Det är mer ni i media som har skrivit ner oss.